Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. I den här videon tänkte jag visa snabbt hur man kan använda Skolsoft för att boka in tider för utvecklingssamtal. Det är ju utvecklingssamtaltider och det är ganska trevligt att ha ett verktyg för att kunna boka och planera in de här tiderna på ett smidigt sätt. Det kan man göra i Skolsoft och det är jättekul. Innan det så tänkte jag visa två andra saker. Det första är att det finns ett fotoschema ute. Se till att dina utvecklingssamtal inte krockar med fotograferingen för din klass eller din mentorsgrupp. För då finns det en elev som inte kan vara med på fotograferingen, alternativt missar sitt utvecklingssamtal och inget av det är någonting man vill ha förstås. Så finns det också under filer och länkar här nere och personalrummet, där har vi det. Något som heter utvecklingssamtal, en avdelning för det här. Och här finns det mallar och trevliga saker att använda. Kan vara värt att titta på. Så, i Skolsoft kan du fixa tidsbokningar och det gör man i vänsterspalten under det som heter bokningar. Här har vi det. Aktuellt, bokningar. Trevligt. Boka sal och resurser, det har jag använt hittills. Jag blev ganska förvånad över att den här tidbokningen fanns och fungerar som den gör. Men det är den man vill använda. Jag vill skapa en tidbokning för att låta elever och eller föräldrar boka in det här. Utvecklingsavtal. Och då tänker jag... kallar den här någonting, jag har redan förberett en liten text. Den heter tillgängliga tider för utvecklingssamtal, HT2012 kanske. Och sen en liten text, välkommen, hej och hå. Liksom förklarar att det här är för att boka tider för utvecklingssamtal. Grupp, här får du hitta din mentorsgrupp då, min heter JFA12. Publiceras från, det här betyder alltså när det ska vara synligt i Skolsoft. Idag är det 4 oktober, samtalen är 16 oktober. Så jag vill ha det synligt fram till 16. Det här ska vara bokningsbar. Boka senast en dag innan kan vara vettigt så att man har koll på det åtminstone dagen innan det börjar. Endast elev tror jag gör att bara eleven kan boka men, och inte vårdnadshavaren. Och det kan vara vettigt att lämna den okryssad. Spara. Då har man skapat sig en tidsbokning och det, då kan man börja lägga in tider i den som går att boka. Klickar man på den här lilla tider. Får upp en lista här och den föreslår som standard första dagen för den här bokningen eller för när den är öppen eller synlig i Skolsoft och så vill du inte ha det. 16 oktober säger att jag vill börja 07.30 som tidigast. Usch vad tidigt. Och säg 20 minuter. Ledig tid. Här kan vi välja en elev om man skulle vilja det. Det vill inte jag. Bara. Får vi upp möjlighet till en ny rad. Så sätter jag 0800, spara, 0830 och så fyller man på så här då. 900. Man kan förstås välja de tiderna man vill och man vill inte att det här ska krocka med sin... 930, förlåt. Man vill inte att det här ska krocka med fototiden så kolla in när den är. Jag vet att min är 12.30, det tänkte jag samköra med min lunch också. 10.30. 11.00 11.30 spara 12.00 sen har jag ingen 12.30 för då krockar det som sagt. Nästa är 13.00 13.30 spara 14.00 14.30 kan jag fråga sig hur bra det funkar för föräldrar att komma på de här tiderna mitt på dagen. Det är väl ganska många som jobbar och sådär. Men vem vet, det kanske går. Och det är inte omöjligt att föräldrar tycker att deras barns utbildning är så pass viktig att de gärna tar lite ledigt från jobbet för att komma på ett utvecklingssamtal. 17.00 17.30 18.00 sen får det faktiskt vara för min del. Så, här finns det ett antal. Det är mer än 16 stycken. Det är bra för jag 16 mentorselever. Hade varit färre än 16 hade varit dåligt. Så, bara. Hade jag gärna klickat på. Kan vi se bokningar, tidbokning. Här är min tidsbokning. Visa den. Ser ut så här. Och där är man klar. Här kan man då... jag tror att det här syns för eleverna redan. Men jag är inte säker. Men det är bra att berätta det för eleverna. Det är smart också att kanske skicka ett meddelande genom Skolsoft och berätta att nu finns det... sånt där man kan boka och så. Och det var det. Hoppas det här är användbart och vi ses i en annan video. Hej då!